1, släpper startbilen i vägfältet invändigt, provar 1, allmäktigare i pre. Utifrån 4, Nancio. Längre ut i banan har vi 6, Royal Fighter. Men det är 1, allmäktigare i pre som har tagit hand om ledningen där bakom 4, Nancio. Längre ut i banan 6, Royal Fighter. Med det som fjärde 2, Timoko. Där som femte 3, Resolve. Ur svängen med 1, Amec Deripré, ner i ledarryggen, 6, Royal Fighter. I andra spår finns 4, Nancio, 2, Timoko. Nummer 1, Amec Deripré, har travat 500 meter på 07,6, tredje ytter, 3, Resolve. Med som trea på innen, 7, Billy de Montfort, Dennis Rygg, 8, Oasis B. Allra längst bak i fältet har vi 5, Propulsion. Drygt 900 meter till mål. 1, Amec Deripré. Där bakom 6, Royal Fighter. 4, Nuncio får gå den tunga vägen utvändigt. Ledare 1, Amec Deripré. Längre ner i andra spår har vi duon 2, Timoko. 3, Resolve. Alldeles strax upp till kilometern. Schoss förväckt tillsammans med 1, Amec Deripré. Har avväggat 1000 meter. 09,6. Har fortsatt en längd till utvändig i 4, Nuncio. 6, Royal Fighter finns på innerspår. Längre ut i banan, Svanen på gång tillsammans med 3, Resolve. Med i dennes rygg 5, Propulsion. 1, Amec Deripré. Längden finns till utvändig i 4, Nuncio. Invändigt 6, Royal Fighter. Då har vi ledande 1, Amec Deripré vid upploppets början. Nuncio är tapper, kämpar som en furie. 1, Amec Deripré. Här kommer Nuncio! Det är 4, Nuncio före 3, Resolve. Det är 4, Nuncio! Game over.